Oh. The Mendozas are down there. Cut that fence and get those guns. Nu är det, de borde ju vara där. That's the Mendoza's plane. It just left. Guns should be in the hangar now. More units! More guns coming your way, gang! Sämsta! Varför flyttar du inte? Det är pistol. Det är coming in hot! 30 seconds! This is the correct hangar. Looks like we hit the spot. Those are the guns we're after. Okay, they have to go. We got some company. Destroy the weapons or get them up to the van. Getting them to the van will get us more cash. Better get moving, boys. The longer it takes, the more cops are going to show up. Du får skydda Tobbe, för det är samma ställe. Lägg ammo bakom. Guys, listen. Much more hard-headed opponents on the way. Taser down. Three max four. Taser down. Sjukt. Okay. Akta. Tornado. Ah, jag kommer att öka den där sätt. Ja. Vi behöver ramma här. Jag kylar. Vadå? Plocka då. Jävlar. Good work, fellas. You're clear. You just bought yourself a little time. Make the best of it. Shield down. I've negotiated a hostage trade. Release the marked hostage. Then, the police will release Cheese from custody. Oh yeah.
Där är Shanes. Nice work! Jesus back from custody! I spotted a cloaker! It's a taser! Nej. So close. Thanks, man. We're gonna go kill him. Och börja springa som en galning upp och ta vår färd. Jag springer. Ta mig iväg. Ta mig iväg. Jag klarar själv upp mig. Kom här. Ge mig den där vägen. Jag behöver sköldare grejen. Droppa på Shanes. Jag kommer. Jag kommer också. Jag hoppar upp på taket där. Man, over igen. Fuck, var det tålen då alltså? Nice. Jag kan tala att jag är fan rätt safe. Vantage point. Bakom på klockan. Ja, jag springer bakom bilen och på. Oh, klockan! Jag fick den bakom här. Det är ute att vara sex bergs på den. Jag sätter sig till grönt. Det är det där det är två kvar. Det är tre kvar. Nu är det folk bakom mig. Det är en här bara hos mig. Sen är det tre kvar. Vad gör du? Jag lämnar den där uppe. Ja, ja. Då var beredd på att ta en bag och gå. Jag tar en bag. Kom när vi vet. Jag vet inte om. Hey, Dallas! Follow me! Put your fucking hands up! Backar han stormar. Okej, you guys totally emptied that hangar. Time to get out of here. Okej, det är nice. And now Mendoza and his goons are down a lot of firepower. Hector's people will face a lot less resistance than destroying you. Destroying, vi tror dem. Fitta. Well done. Okej, we're good to go.